Hallå där ute i stugorna och välkomna till ett nytt avsnitt av Kalmar FF i den här online-saven med Gelusen som tränar Djurgårdens IF. Det här kommer bli ett litet annorlunda avsnitt med bara det att jag kommer ta det lugnt. Det kommer vara lite mer laid back, inte så mycket redigering i det. Anledningen är för att jag har saknat bara att prata med er lite. Visa lite mer ingående i saven, men också för att jag har sovit jäkligt dåligt på sista tiden och känner mig lite låg. Så om det är någonting som du tycker om så kan du väl lämna en like, och om du inte har prenumererat på kanalen, kollat serien och allt annat jag har gjort på kanalen. Jag har gjort tiotalets olika serier och alla som jag håller väldigt varmt om hjärtat, så kolla gärna in dem om du inte har gjort det. Och prenumerera på kanalen så att du inte missar nästa avsnitt, nästa serie och allting med FM25 när det väl kommer. Men vi hade ju faktiskt en Svenska Cupen-final att gå igenom. Och det var mot inga mindre än Hammarby, som skulle vara en ganska tuff match. Och det tar ända till 72 minuten innan Caboret chippar bollen över 2 meter långa Samuel Bolin, som vi sålde till Hammarby för några säsonger sedan. Scales typ 3 minuter senare gör 2-0. Jag känner mig ändå rimligt säker på att vi skulle ta vår andra titel i rad i Svenska Cupen. Men Hammarby skulle inte. Där ser man vilken jäkla publikview alltså i den. Men Hammarby skulle inte nöja sig med det, utan de skulle också hitta 2-2. Och vi kollapsade totalt. Men i 94 minuten, big boy Scott McTominay sätter 3-2, och för andra året i rad så vinner vi Svenska Cupen och kvalificerar oss för kvalrundorna i Europa League, vilket är helt fantastiskt. Och som ni ser på statsen så var det en ganska jämn match som hade kunnat svänga åt vilket håll som helst. Vi har ju börjat testa, som ni såg kanske i senaste avsnittet, med en 4-2-2-2 med två yttre, två defensiva mittfältare, två anfallare. Funkar väl okej. Men vår 4-1-3-2 funkar också fantastiskt just nu. Och vi ser riktigt bra ut. Nästa match var mot bittra rivalerna Östers IF, som vi förlorade mot en match förra säsongen. Och fansen hatade mig i ett halvår. Så att här var det viktigt att vi ställde tillbaka, eller ställde allting på riktigt, säger man så. Nej, det gör man inte. Men att vi visade vilka som är bäst i Småland helt enkelt. Och redan efter halvtimmen spelad så ledde vi 3-0. Ibrahimovic hade en sån där match när han kunde göra precis vad han ville. Och vi skulle inte sluta där, utan här gick vi för killen. Och Axel Svensson får sätta 4-0. Axel Svensson, som jag har bestämt mig för att ge mer speltid för. Han har väldigt bra potential, tror jag. Vi låter Östers komma in i matchen lite slarvigt, men ganska väntat när man dominerar en match så mycket. Vi gör 5-1 och matchen ska inte ta slut där riktigt än, utan Östers får tillbaka ett mål när vi blir lite trötta, lite passiva och lite mätta i matchen. Men 5-2 på hemmaplan, det är precis vad jag vill se. Vi har 4 klara målchanser och supportrarna var så glada. Sen var det precis innan sommaruppehållet så mötte vi AIK, som har det ruskigt tungt i ligan på den här saven. Och jag tror de ligger näst sist och håller på att åka ut. Och de visade precis varför de håller på att åka ut. De hade faktiskt lite läge i början av matchen. Om vi kollar på, nej, kan man inte se här, men så här matchutvecklingen, nu vet jag inte ens vad som hände, men matchutvecklingen så började de faktiskt bäst. Jag tänkte att det är en klassisk match man förlorar, men sen biter vi oss fast i matchen och i slutändan så är det ju väldigt, väldigt ensidigt resultat där. Caboret, som har börjat komma igång på riktigt, fick stå för en bra insats. Och det är såna här matcher som man tittar tillbaka i slutet av säsongen och bara känner att om vi inte vinner Allsvenskan så är det på grund av såna här matcher. Vi leder med 2-0 på bortaplan mot Häcken. Det är ett dunderresultat om vi hade kunnat hålla det. Men sen från ingenstans så Jakob Dicko Eng, vilket är otroligt 10 plus namn, presterar otroligt bra och gör både mål och assist. Vilket gör att i 94 minuten så kvitterar Häcken.
och vi förlorar våra två första poäng på väldigt länge i ligan. Sedan ställde vi dock det till rätta mot Hammarby på hemmaplan, och det är den sista ligamatchen vi har spelat under den här perioden. Men eftersom vi vann Svenska Cupen så blev det Europa League-kval, och då har vi spelat lite matcher där, och jag kan säga att det blev tuffaste möjliga motstånd direkt. För Dinamo Zagreb som vi fick möta hade bättre lag än vad vi någonsin kan drömma om att ha i stort sett. Och att de missar det läget i sjätte minuten. Alltså jag satte mitt vatten i halsen. Jag trodde det var ett självklart mål, men de lyckas inte kapitulera. Direkt när jag tänkte att här, okej, det här är en klass över oss. Det är så svårt, det är så... bra spelare, dyra spelare. Här har vi ingen chans. Men efter det superläget från Dinamo Zagreb så presterar vi kanske bland den bästa fotbollen. Och det är därför jag vill verkligen visa nyckelhöjdpunkter. För jag vill visa hur fint vi spelar med den här taktiken. Och ni kan väl kommentera om ni vill ha taktiken, så skickar jag den till er. Inga problem om ni vill testa den i något av era lag. För visst, Dinamo Zagreb skapade lite, men det var ganska lama lägen. Och ja, alltså det var läge efter läge för oss, tycker jag. Det var en ribbträff där från Gustav Nilsson som har blivit så mycket bättre nu. Han har verkligen kommit igång i den rödvita tröjan. Och är precis den där bollmottagaren som jag ville ha för att ersätta Christensen. Men... ja, som ni ser på highlightsen, det är mycket lägen. Det är där var Gustav Nilsson som blev framnickad av Scott McTominay. Och sen fortsätter vi andra halvlek till 52 minuten. Riktigt fin boll till Apollis. Och sen Caboré. Men deras målvakt alltså stod för några av de värsta räddningarna jag har sett på Football Manager. Och jag kände bara, när som helst nu så kommer Dinamo Zagreb göra ett mål. För vi tar inte våra lägen. Och tar man inte våra sina lägen så får man... Så får man betala. Så brukar det i alla fall vara. Men sen i en nästkommande hörnan så är Scott McTominay Big Boy Maxås framme och sätter det enda målet i matchen. Vi vinner faktiskt första mötet mot Dinamo Zagreb med 1-0. Borta mot Dinamo Zagreb. Här skulle det ju bli svårt på riktigt, kändes det som. Men Big Boy Maxås gör jobbet och... vi tar ledningen med 1-0 och det ska inte räcka där, utan Scott McTominay kommer fri med målvakten och placerar in den stabilt. Och vi släpper inte in ett enda mål mot Dinamo Zagreb och vinner med 3-0 totalt. Och alltså det var sån skräll kändes det som, och jag var så nöjd. Om vi kollar bara på Mauro Perkovic, vilken otrolig mittback det är, så är det sanslöst att vi vann den här matchen. Men det gjorde vi. Och vi gick vidare till ett möte mot Zrinjski, där vi var totalt mycket bättre än dem. Vi spelade vår 4-2-2-2 från början, släppte in två snabba, deras två första skott i matchen. Och jag bara, okej, ja, men det här funkar ju inte. Så vi ändrade till vår 4-1-3-2 som vi har haft såna framgångar med. Och vi vände matchen totalt, ledde med 3-2. Redan i första halvlek, och sen avslutar Xavi Ruiz vårt målskytt i denna matchen, och vi vinner matchen med 2-4, vilket nu kan jag ju visa allting för att jag har presenterat alla resultat, och det lämnar oss i en väldigt spännande sits här i andra kvalomgången, där alltså jag känner mig hyfsat säker på att vi kommer vinna den matchen i returen på hemmaplan. Vi var så mycket bättre, och kollar man allsvenskan så är ju sanningen att vi leder med en match mindre spelad. Dock, Djurgården, stort problem just nu. Stort problem. De spelar fantastisk fotboll, precis som vi. Men de har ju spelarna och kapitalet att verkligen skjuta ifrån om de kan få lite bra och lite bra form i benen. Vilken formation spelar de nu? De spelar 4-2-2-2, liknande vår formation. Är den copycat? Alltså jag vill inte utesluta någonting. Men lite suspekt är den. Nej, jag skämtar bara. Men de ser ju faktiskt väldigt farliga ut. Och Malmö är ju Malmö och har varit ruggigt bra i den här saven.
De har, är det så att deras, för att de hade Hasselhurtig som manager innan. Jag undrar om man kan, ja, där manager, om han har lämnat själv. Han lämnade rollen som manager, vilket jag tror är bra för både mig och Jelusen, för att han gjorde otroligt bra jobb med Malmö. Och sen har Christer Mattiasson kommit in som tränare, och det känns inte alls som samma nivå på manager. Och vi hade velat ha Taha Ali i laget innan han blir för gammal, men det kommer vi aldrig ha råd med. Så ser det ut, och tar man bara en snabb titt på vår ligaform, så kan ni förstå varför Jelusen är lite nervös nu. Vi har en förlust, och det är mot Malmö hemma. Sen har vi alla vinster förutom tre som är oavgjorda mot Sundsvall, Göteborg och Häcken. I samtliga matcher tror jag vi... Nej, Sundsvall blev 0-0. Utvisning i 46 minuten. Men de andra två har vi tagit ledningen och tappat oturligt. Så nu har vi ungefär halva säsongen kvar, och vi är i ett läge vi inte riktigt har varit i någon gång än så länge. Vi har vunnit Svenska Cupen, vi har vunnit över Djurgården i ligan, vi vinner mot de flesta lagen, vi har en taktik som funkar. Helt otroligt. Och så här ser den ju ut. Och jag skulle säga att de viktigaste spelarna i det här laget, det är att man har två väldigt offensiva ytterbackar. Vi har tagit upp Melvin Hellqvist från ungdomsakademin. Alltså det är ju inte en högerback egentligen, men i den här taktiken så funkar det faktiskt ganska bra. Och på två matcher, en assist, 7,65 i betyg. Så det, han har inte skämt ut sig på något sätt. Han är bara 17 år. Jag hoppas att han kommer kunna bli typ en Davoudi Kia på lång sikt. För där har man ju Davologia på andra sidan som fortfarande bara är 20 år och utvecklas faktiskt otroligt bra. Och jag är väldigt glad att han är så bra som han är. För det kommer lite från ingenstans. Han har haft lite intresse. Djurgården är intresserade. De har lagt ett bud! Det visste jag inte ens själv, men det kommer vi såklart inte gå med på. Eller, säg inte att Davologia har en friköpsklausul. Har han en friköpsklausul? Davologia. Nej, det har han inte. Så jag har nog inte fått det budet riktigt officiellt än. Jag kommer få det nästa gång vi klickar fram oss en dag. Så är han online så att han kan klicka? Tänk om han gör det för att han vet att jag spelar in ett avsnitt nu. Den lilla douchebaggen. Nej, men vi kommer förhoppningsvis inte sälja Davoudi Kia. För honom tycker vi väldigt mycket om. Salou Faye var ett kanon som vi tog in efter hans kontrakt med Djurgården. Tog slut. Han är ändå 1,92, 16 acceleration, vilket är fantastiskt som en innervittfältare. Nej, men sen är det ju bollmottagaren också. Jag älskar att spela med en bollmottagare. Det är någonting av det mest fantastiska. Och då har jag, bara för att vi spelar en bollmottagare, så har jag börjat spela lite rakare spel. Så att vi siktar på att få upp bollen ganska snabbt till Nilsson som droppar ner. Kanske ut på Faye, kanske ut på Kia. Eller hittar McTominay som fördelar den, följer med upp här, skickar antingen ut den där eller där, som ni såg i lite av highlighten som jag visade. Vi har väldigt bredd överallt. Elliot Lomsten som vi tog in från Malmö är en spelare som jag tror att han kommer spela i landslaget i framtiden. Och sådana här spelare är så otroligt viktiga att plocka in, som är hemmafostrade, som hjälper oss på det sättet. Och han har ju varit stabil som bara den, och kommer bara bli bättre och bättre. 16 i positionsspel, 18 i aggressivitet och 17 i mod. Vi försöker få upp hans acceleration lite spelskicklighet också. Men generellt sett för denna nivån är han fantastisk. Och det är Aneba och Scales också som är två mittbackar jag väldigt, väldigt mycket tycker om. Och när vi spelar vår 4-2-2-2, då är jag lite mer villig att spela Scales på vänsterbacken. För att han är lite mer defensivt solid än Davoudi Kia. Och det är lite viktigare när vi spelar två väldigt offensiva yttrar. Och så, ja. I mitt huvud funkar det så i alla fall, trots att vi har två yttrar. Någon annan som har varit fantastisk är ju Ibrahimovic. Som har blivit lite, gått ner lite i tempo nu på sistone. Men i början av säsongen och i Svenska Cupen var han otrolig. Så att vi får se. Jag är inte stängd för att sälja honom för lite cash om det är möjligt. Han är ju väldigt bra fotbollsspelare, men jag vet inte om han har riktigt den där nivån som vi är ute efter. En spelare som jag håller på att ta in,
Det är Better Call Saul från Atletico Madrid efter att hans kontrakt har gått ut. Han har spelat i Atletico Madrid hela sin karriär, more or less. Den där utlåningen till Chelsea var väl otroligt random. Men han har ju sett som bara, de är så fantastiska. 16 i teknik, 15 i passningar, dribblingar, bollmottagningar, speluppfattning. Jag erbjuder dem ett 3-årskontrakt, vilket är aningen sanslöst. Men jag känner, om vi ska ta oss till Europa League nu ett par år i rad, vinna Allsvenskan, så är det sån här spelare som kan vara fanbärarna. Och ja, men att unga spelare kan se upp till en sån som Saul. Och ja, nu när jag nämner ungdomar, vi kan ju bara kolla på previewn till ungdomsintaget. Det är alla sett något så deprimerande när det kommer till Football Manager. Alltså det är bara, jag vill bara slänga alla ungdomar i soptunnan och inte titta på dem igen. För att så dåliga är de. Men det där vi ligger till, träningen ser otroligt bra ut också. Att vi är en så fantastiskt fungerande fotbollsklubb och fotbollsförening. Och vi kan ju bara kolla på Axel Svensson som jag nämnde lite tidigare. 7,15 i betyg, 3 matcher, 1 mål. Han utvecklas, han är bara 17 år. Och är faktiskt mediebeskrivet som en lovande anfallare, vilket tyder på att han har någon sorts potential. Frågan är bara om man kan nå den. Jag har väl kollat lite på att eventuellt låna ut honom. Men då vill jag att det ska vara till rätt förening eller klubb. Där han får spela mycket, mycket matcher och där de vinner mycket, mycket matcher. Ett sånt lag hade kunnat vara typ Västerås. Som ändå ligger i toppen av Superettan och att han skulle vara som en regelbunden startspelare. Men det är väl allting egentligen som jag har. Som sagt, det blev ett litet annorlunda avsnitt. Men jag tycker att det är ganska trevligt att bara snacka lite. Och, ja, men ni kanske kan ha det lite i bakgrunden i 20 minuter eller hur långt det här avsnittet blir. Och sen hade jag inte riktigt. Vi kan väl bara kolla också på vilka som är våra bästa målskyttar. Det är Ibrahimovic, Cavore. Och sen Oswin Apollis, som jag faktiskt inte har pratat så mycket om. Han kom ju förra säsongen och var medioker ett bäst. Men denna säsongen har han börjat steppa upp och gå från klarhet till klarhet. Och särskilt när vi spelar med två yttre, då har han faktiskt varit väldigt, väldigt bra. Gustav Nilsson på 5 mål och 4 assist, det ska man inte underskatta. Assistmässigt, Salufa G, Ibrahimovic, Xavi Ruiz faktiskt, som spelar mycket högerback. Och tar vi vilka som har mest XG så är det ju samma spelare. Så det är inte så många som missar. Erik var en spelare som jag tyckte väldigt mycket om förra säsongen. Men han blev långtidsskadad och har tappat allting. Så han kommer vi inte spela så mycket. Men det är allting i alla fall för det här avsnittet. Jag hoppas att ni har tyckt om det här lite annorlunda. Om ni har gjort det, lämna gärna like. Jag blir så glad varenda like jag ser. Och jag vill bara, om du som, ni två som kom fram till mig på när jag var ute i fredags, så vill jag bara säga, jäklar vad kul, det var jättesnällt. Om ni ser mig någon gång, någonstans, så tveka inte, bara kom fram och säg hej. Så det betyder jättemycket. Men tack för mig, ha det fint. Och fortsätt simma lugnt. Vad säger jag? Ha det bra.